Hej och välkommen till VVS Forums julkalender. Jag heter Anders Pargell, eller rörmokarläraren. Jag spelar ju Instagram och Youtube och där finns jag. Idag ska jag öppna lucka, eller ja, paket nummer tre. Paket nummer tre har jag här. Och jag ska ta fram den här, för den här är ju, ska man kunna jämställa med hur viktig hammaren är för snickaren. Eh, om du är snickare så spelar du ju hammare, men det här verktyget Rörkniven. Det här är ju ett verktyg som är helt genialiskt. Det är fantastiskt bra och det håller ju väldigt, väldigt, väldigt länge om du sköter den. Ta hand om den, för den här kan rädda dig många gånger när du behöver ta av ett rör.